Oh my God. Molanha. Já provou. A trap. Shit, for the bottom. Oh. Träff! Medic! Ja, ah, träff. Vi är båda träffad. Träff! Medic! Laget! Laget! Jim, back again! Laget. Johan laget! Få en kvar här, tryck på! Tryck på! Är det sista ute nu eller? Ja, vänster. Håll koll ditåt. En sniper där. En, två, tre, fyra, fem. Vart ifrån? Back in game! En, två, tre, fyra, fem. Gym död eller? En, två, tre, fyra, fem. Micke, laget! En, två, sorry. Jag såg honom precis när jag satte mig ner.